نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I Guds, den nåderikes, den barmhärtiges namn, lov och pris tillkommer världarnas Herre. Jag bevittnar att det inte finns någon sann gudomlighet förutom Allah och att Muhammad sallallahu alaihi wasallam är hans sista sändebud. Vi kommer nu inshallah att börja med tafsir av surat Yusuf. Surat Yusuf, eller kapitlet Yusuf, är ett kapitel som berör främst berättelsen om profeten Yusuf alaihi salam. Den här suran är väldigt intressant ur många aspekter. Det första intressanta med den här suran är att den fokuserar enbart på ett sändebud, och det är Josef. Man kanske tänker att det borde vara ju så, eftersom den heter ju Josef, själva kapitlet. Men faktiskt de flesta kapitel i Koran som har ett namn från ett sändebud berättar oftast flera olika sändebudshistorier i samma kapitel eller i samma sura. Men den här, den fokuserar i princip eller bara på Yusuf alaihissalams berättelse. Det andra är att den är ganska lång också. Så den berättar om flera aspekter i Yusuf alaihissalams liv. När han var ung, när han var barn redan, sen när han var ungdom, sen när han blev vuxen. Den berättar om honom i olika situationer i livet, prövningar, men också i bättre tider. Så den berättar om när han är i fångenskap, och den berättar om när han är i frihet. Den berättar om när han är i slaveri och när han är mäktig herre som styr i Egypten. Så den berör många aspekter, och därför kan många människor, oavsett vilken situation de befinner sig i livet, faktiskt relatera till den här historien på många sätt. Och det är det som också är meningen med Koran. För när Allah subhanahu wa ta'ala sände dessa budskap, eller nedsänder de här budskapen som finns i Koranen och de här berättelserna, så är det för att vi ska lära oss ifrån dem, som vi också har tidigare nämnt. Så låt oss börja med de första verserna i surat Yusuf. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Säger Gud i Koranen. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun. Nahnu naqussu 'alayka ahsana al-qasas bima awhayna ilayk hadzal Qur'an wa in kunta min qablihi lamina al-ghafilin. Alif lam ra. Detta är budskapet ur skriften, som är klar i sig själv och som klart framställer sanningen. Klart framställer sanningen. Lyssna nu noggrant. Vi har uppenbarat den som en förkunnelse på det arabiska språket, för att ni med ert förstånd till fullo ska kunna tillägna er dess budskap. Kom ihåg, sanningen, förstånd, tillägna till fullo dess budskap. Allt eftersom vi uppenbarar denna Koran för dig Muhammad sallallahu alaihi wasallam, klarlägger vi för dig dess berättelser och mening på bästa sätt. Förut var du ju en av dem som inte kände till något om denna berättelse. Så dessa verser i början av surat Yusuf, innan vi ens har börjat med själva berättelsen i sig, så inleder Allah subhanahu wa ta'ala, innan den här berättelsen kommer, med att poängtera till oss betydelsen av Koran. Koran som har kommit med sanningen för att vi ska vägledas av den. Koran som vi ska förstå med vårt förstånd. Inte bara läsa och rabbla utan att förstå vad den faktiskt säger till oss. För att när vi förstår den, så kommer vi också leva efter den och på så sätt följa Guds vägledning. Och Allah subhanahu wa ta'ala, som har välsignat oss med ett förstånd, har också gett oss ett budskap som vi ska förstå med denna gåva som vi har fått. Så när Gud berättar de här berättelserna i Koran om Josefs liv, så är det inte för att det ska vara någon form av godnattsaga eller berättelse som vi läser för rolighetens skull, eller historiska händelser som är faktabaserade och vad som har skett under en viss tid. Utan meningen är att vi ska lära oss ifrån dem.
För som någon sa en gång när han skämtsamt berättade om profeten Josefs historia i en moské, och han hade frågat folket som satt där, vad vill ni att jag ska berätta om idag? Och då sa de profeten Josefs historia, för att många tycker om den här historien. Då sa han, det var en pojke som kom bort och sen han gick vilse och sen hittade han sin familj. Och det är självklart att det här är ett skämtsamt sätt att berätta Josefs historia. Men det här är precis vad Josefs historia blir om vi inte tar lärdom härifrån den. För Koran är meningen att lära sig ifrån. Det är inte meningen att det ska bara vara en historia som ett skal som vi inte tar med oss någonting. Och speciellt nu när vi inleder den här tafsir-serien här under Ramadan, så är det meningen att när vi tar de här lärdomarna från profeten Josefs historia, att vi ska försöka ändra saker och ting i vårt liv till det bättre. För det är därför vi går igenom de här lärdomarna. Och det är därför vi går igenom profeten Josef alaihissalams berättelse och förklarar dem. För att det är meningen att vi ska implementera det här i våra liv. Annars är det helt värdelöst om vi bara ska läsa saker för sakens skull. Så Allah subhanahu wa ta'ala då har gett oss de här berättelserna i Koranen. Och Josefs berättelse är en av många berättelser i Koranen. För att vi ska lära oss ifrån dem. För att vi ska implementera dem i våra liv. Men också för att vi, precis som med andra delar av Koranen, och även de som inte innefattar berättelser, ska förstå livets mening, förstå vad som är fel. Och som vi sa i förra avsnittet, ta den här måttstocken som Allah subhanahu wa ta'ala har gett oss i den här boken för att avgöra det som är rätt från det som är orätt. Att vara god mot människor, inte vara en börda för mänskligheten eller samhället som jag bor i och så vidare. Den här måttstocken, den här som finns i den här boken och vägledningen, det är det vi är ute efter och eftersträvar även i Josefs historia. Så berättelserna då som vi läser om är verkliga till att börja med. Dess händelser ska gå att relatera till. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala har berättat till oss de här berättelserna. För att när vi hör en berättelse så kan vi relatera till den på ett helt annat sätt. Eftersom vi kan känna oss igen i det eller förstå att människor verkligen har gått igenom de här sakerna. Så det här teoretiska, det förverkligas. Det här teoretiska i Koranen förverkligas med de här berättelserna i Koranen. Lärdomar kring islams lära, islams tro, tauhid, mänskliga egenskaper hos människor, bra som dåliga, vi lär oss om dem i de här berättelserna. Egenskaper som är bestående. Och vad jag menar med egenskaper som är bestående, egenskaper som inte försvinner bara för att man uppnår teknologiska framgångar eller för att vetenskapen går framåt. De här egenskaperna, oavsett om de är dåliga som girighet eller högmod eller avundsjuka, eller om de är bra egenskaper som kärlek eller uppoffringar, tillit och andra fina egenskaper som också ödmjukhet till exempel. Alla de här egenskaperna är en del av människosläktet. De har funnits med från Adam alayhi salam, finns i våran tid och kommer säkert finnas långt efter våran död. Oavsett hur långt vetenskapen kommer fram, oavsett hur långt teknologin kommer, de här egenskaperna kommer finnas kvar. Och därför är det de egenskaperna, de här beteendena, de här handlingarna som Koranen också fokuserar på, även i berättelserna. Och det är de här lärdomarna som vi kan ta också från Josefs historia, för det är de som Allah subhanahu wa ta'ala har berättat till oss om. Så berättelsen om Josef, likt andra berättelser i Koranen, är till för att se felstegen och inte upprepa dem. Det är att se förebildernas goda uppförande och moral och följa det. En del av tron, ta del av den här fina tron och njuta av den. Och lära sig att skilja det goda från det onda och sprida det goda bland mänskligheten. Alla de här sakerna är till att lära sig från dessa berättelser. Och det var därför vi sa också i början av det här avsnittet att Allah subhanahu wa ta'ala säger i versen, allt eftersom vi uppenbarar denna Koran för dig Muhammed, klarlägger vi för dig dess berättelser och mening på bästa sätt. Denna början av Josefs historia borde få varje förnuftig människa att fundera, att tänka om, att förstå syftet bakom Koranens berättelser. Och när man förstår syftet bakom Koranens berättelser och reflekterar kring dem och utifrån sitt eget liv, då förstår man det här syftet och praktiserar det.
För Koranen är sannoliken Guds ord. Ingen tvekan i alla fall hos mig om det. Ord som fastställts i en perfekt ordning för att leda människorna den raka vägen. Och om vi är övertygade om det här så är berättelserna också detsamma. De är också till för att vägleda människorna och för att hjälpa dem att skilja det dåliga från det rätta och så vidare och förstå dess syfte. Så låt oss börja denna resa inshallah och ta del av det mäktiga budskapet i denna vackra sura inshallah under den här välsignade månaden. Jazakumullahu khair och må Allah subhanahu wa ta'ala belöna er och så ses vi i nästa avsnitt bi idhnillah. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.